Teknisk Revy Sågverk har kommit ut vartannat år sedan 1980 i något olika utformning och omfång, men alltid med inriktning att spegla dagens och framtidens teknik inom sågverksbranschen. 1996 års upplaga av revyn tar upp utvecklingen inför sekelskiftet i diskussion. Experter från olika sektorer inom sågverksteknologin kommer här till tals. Och vi låter deras synpunkter kommentera ett koncentrerat bildsvep genom processen. Vi börjar med råvaruhanteringen, där man tycker sig se att utvecklingen mot helstamshantering vid industrin har avstannat. Den nya tekniken som utvecklats i våra skördar ger möjlighet till en kundanpassad adaptering där varje stock är individmärkt och virtuellt sönderdelad redan i skogen. Stocken kan märkas med en färg i skördaren för att kunna styra processen i sågverket mot speciella kundkrav. Små transpondrar i stockänden kan bära motsvarande information. Inmätningen av timmer har länge skett med apteraren sittande vid sidan av transportören. På senare tid har virkesmätaren placerats i en manöverhytt med ett fönster mellan sig och stocktransportören för att skapa en bättre arbetsmiljö. Nu sitter inmätningspersonalen vid en tvärtransportör som ger fördelen av en mera korrekt bedömning av stockarnas kvalitet, bland annat genom en längre tid för bedömning. En fördel är att stocken långsamt roterar i virkesmätarens synfält, och en nackdel är att stockens bortre del och dess ändyta kan vara svår att se och bedöma. Redan år 1978 installerade Färila sågen den första röntgenmätaren för timmer. Allt fler av de stora exportsågverken satsar nu på tekniken som ger möjlighet till en allt mer kundstyrd produktion. En teknisk nyhet är bevattningsautomaten som skyddar den skogliga råvaran mot insektsangrepp och sprickbildning. Bland annat spar den vatten genom att följa väderleksvariationerna. Rotreducering ger högre produktivitet och utbyte. Metoden där stocken rundvrids över en kutter har varit dominerande en längre tid. Den ger fördelen av att kunna hantera osorterat timmer, men den har haft en begränsad kapacitet. Rundreduceraren som sätts in direkt i barkningslinjen och som ger en högre kapacitet har kommit tillbaka igen, och här finns nu flera tillverkare. För att få en ren barkning vid höga matningshastigheter nyttjas två motroterande rotorer. Vad gäller barkmaskinsutvecklingen har massaindustrins ökade krav på cellulosaflisen varit en pådrivande faktor.
Barkverktygen ansätts nu med komprimerad luft för att uppnå reaktionssnabbhet. Barkverktygen har vidareutvecklats för att öka ståndtiderna hos verktygen samt för att minska uppklättringsskadorna. För enstycksmatning av timret används den geniala stegmataren, och här finns nu flera tillverkare. Vid verk med krav på höga matningshastigheter har den snabba kurvvändaren för topprotvändning av timret blivit mycket populär. Kraven på sönderdelningen är välbekanta. Kapacitet, utbyte, måttnoggrannhet, ytkvalitet och fliskvalitet. Man kan inte se någon enhetlig trend vad gäller valet av maskiner till en såglinje idag. Många olika kombinationer av maskiner och sågtekniker förekommer, och här har vi att välja mellan reducerbandsågs- och reducercirkelsågsteknologi, mekantautomater, rena profileringslinjer utan kantautomater eller förfinade konventionella såglinjer. Sågramen har nu spelat ut sin roll i svensk sågverksindustri. Åtta ramen gav maskinen några nådår. Den allt högre produktionskostnaden och det klenare timret har gjort sönderdelningsmetoden ekonomiskt omöjlig. Vår mest kända sågverksmaskin har gått ur tiden. Där maximalt utbyte är målsättningen har reducerbandsågen med sina tunna snitt haft en given plats. Många av våra mest lönsamma sågverk har valt reducerbandsågen. Om målet är hög kapacitet, maximal tillgänglighet och minimal bemanning, så kan profilsågar väljas. Sågutbytet blir dock lägre vid dessa lösningar och investeringskostnaderna är höga, och den tekniska nivån ställer nya och stora krav på driftspersonalen. Här kanske en ny kategori människor behövs. Reducersågar för klentimmer har funnits i en stor kundkrets. Flera maskinföretag kämpar om kunderna. Den småskaliga sågverksnäringen utvecklas kraftigt. Här nyttjas både cirkelband och ramsågsteknik.
Cellulosaindustrin skärper kraven på fliskvaliteten. Vid planreducering ger den energisnåla spiralskivan unika egenskaper när det gäller att styra flislängd och flisjocklek. Reducerskivan med radiellt ställda knivar ger fördelen av hög matningshastighet. Sorterings- och staplingsmaskinerna påverkas också av behovet av en allt högre produktivitet. Lönsamhetskraven innebär att sågverken behöver anläggningar som fungerar med hög tillgänglighet trots minimal bemanning. Och trenden mot mera två- och treskiftsanvändning ökar också fokuseringen på tillförlitlighet. Underhållsfrågorna ges allt större uppmärksamhet och life cycle-kostnaderna diskuteras ingående. En mycket använd sorteringsmaskin har varit kroksorteringsverket. Några av de första svenska konstruktionerna kom på 50-talet från Tornborg och Lundberg samt från Nordströms linbanor. En viktig fråga är att minska virkesskadorna. Den i USA och Kanada sedan länge använda Trey-sorten har kommit till Sverige för att stanna. Den är skonsam mot virket och ger en mycket hög kapacitet. Den här svensktillverkade Trey-sorten har 30 sorteringsmöjligheter. En tydlig trend är att kapa så mycket som möjligt redan i råsorteringen för att få råflis och för att inte torka onödiga volymer. En annan trend är att helt eliminera behovet av ett separat justerverk genom att både färdigkapa och kvalitetssortera virket redan i råsorteringen. Det är dock rätt svårt då vissa virkesfel som sprickor kan uppstå vid torkningen, speciellt då på det grövre virket. Här torkklass sorteras centrumutbytet i råsorteringen. Bräderna skadas inte så mycket i torkningen och därför försöker allt fler företag att slutjustera sidoutbytet redan i råsorteringen. I sågens undervåning ser det idag helt annorlunda ut än förr. Här finns inga transmissionsaxlar och remmar längre. För hög tillgänglighet, hög kapacitet, minimala buller och miljöstörningar så krävs en god mix av huggar, såll och transportörer som ofta är helt kapslade. I all större utsträckning används trumhuggar som gör hög fliskvalitet. Skaktransportörer sållar ifrån sågspånet. I de mest utvecklade flisollen kan optimal inblandning av pinflis regleras.
Barkrivarna blir allt mer förfinade för att kunna producera ett högklassigt bränsle av barken. Förutom rivning torkas barken, som då ger sågverken ett energiöverskott som kan säljas på marknaden. Utvecklingen av ströläggningsmaskiner pekar på allt flera strön mellan varje virkesslag för att förbättra torkningsresultatet. Det kommer också att krävas allt större precision vad gäller läggning av torkpaketen. Utvecklingen mot allt mer kundanpassad virkestorkning fortsätter. Stora kammartorkar för nedtorkning till låga fuktkvoter syns vara en trend. Progressiva torkar används för det klenare virket. Generellt kan sägas att torkningskvaliteten blivit betydligt bättre under de senaste åren, och det är främst torksprickorna och trämöglet som har minskat. Att sprickbildningen har minskat speglas även i de nya sorteringsreglerna som Nordiskt Trä samt förslag till CEN-normerna. Mindre än hälften av tidigare medelspricklängd tillåts i den nya A-klassen. Hittills har ingen högtemperaturtorkning skett vid svenska sågverk, men laboratorieförsök i stor skala visar att fördelarna med metoden överväger nackdelarna vid torkning av konstruktionsvirke. Tillgång till 160-gradigt värmemedium är ett krav och kan vara ett hinder. Relax-systemet för torkning är en nygammal metod där ånga används för en snabb uppvärmning av virket i början av torkförloppet. Förfarandet minskar bland annat sprickbildningen i träet. Styrsystemen för torkning blir allt mer avancerade och datastyrning på distans används allt oftare. Ett nära förestående trendbrott är att dagens manuella avsyning av virket ersätts av automatiska kvalitetssorteringssystem baserade på avancerad bildläsande datorteknik. De automatiska sorteringssystemen kommer att göra det möjligt för sågverken att sortera i långt flera kvaliteter samtidigt som utfallet blir jämnare. Antalet sorteringsfack måste dock utökas för att dessa möjligheter ska kunna utnyttjas. Wodai är ett nyutvecklat, högkapacitivt kvalitetssorteringssystem som väckt stor uppmärksamhet. Virket kvalitetsbedöms här under dess passage i längslid. Kraven ökar också vad gäller presspackning, bandning och märkning på ett för företaget representativt säljande sätt. Parallellt med utvecklingen av den moderna bläckstråleskrivaren förfinas den konventionella färgmärkningen av virket. Ett unikum är att streckkodsmärkningen börjar införas även för sågade trävaror. Att våra trävaror exporteras på ett estetiskt och tilldragande sätt ute på marknaden är ytterst väsentligt.
Styr-, mät- och registreringsteknikens utveckling har gått mycket snabbt de senaste åren. Kortfattat kan man säga att sovprocessen styrs av två typer av utrustningar. Styrsystem för flödet genom sågverket och mät- och registreringssystem för övervakning av processen och insamling av produktionsdata. Underhållet av den avancerade och dyrbara sågverksutrustningen ägnas allt större uppmärksamhet. Särskilt verktygsunderhållet har kunnat förbättras genom ny teknologi för bland annat slipning och sträckning av sågbladen. Bättre bladmaterial har dessutom tagits fram. De anställdas arbetsmiljö förbättras kontinuerligt. Bättre luftrening och mera komfortabla arbetsplatser är exempel på detta. Operatörerna är inte längre bundna till sina manöverpulpeter. De kan fritt röra sig inom sitt arbetsområde och kontrollera och fjärrstyra processen. Kapslade transportörer för att förhindra trädamm att sprida sig i luften finns nu på marknaden. Avancerade renings- och luftkonditioneringsanläggningar är nu en självklarhet. Av framtidens sågverksprodukter krävs noggrannhet i mått och geometri. Att de är sprickfria och har kontrollerade rörelser vid ändrad fuktkvot. Hållfasthet och hårdhet hos trä är också egenskaper som kommer att få en allt större betydelse. Dessa egenskaper hos träet ger användning i kostnadseffektiva konstruktioner och system ensamt eller i form av kompositer. Ökade krav på miljövänliga material och träets estetiska kvaliteter ger naturlig användning i till exempel golv och paneler, dörrar och försynliga detaljer i möbler. Och träets taktila egenskaper gör också att det kommer att användas i föremål där handens känsla för materialet får styra. Naturens krafter och mänskliga kunskaper och ambitioner kommer att i all framtid ge oss produkter från våra svenska skogar. Den teknologi vi utvecklar ger oss möjlighet att snabbt, flexibelt och ekonomiskt producera trävaror väl anpassade till våra kunders behov.